Hans var Jensen från fler kvart helt om dysten det. Så jag vet inte, han nog så grejt till appa så 3-0 till alltid sin chelet men allt ända vi 8 poäng om månaden så det blir inte helt av läge lugga allt. Han manglar lite sånt. Jag hade vill spela allt och jag kämpar väl men så manglar lugga det först. Torska tog apert de sista bästa någon. Och jag skulle ha 30 bollar och 3 andra vunnit. Var det Child tapp att 3 Ja, då var det roligt chill. Särskilt alltså vi förra ju får upp här så gör vi några omrokeringar och jag vet inte så missar vi lugga som fokus här allt låt. Och så blir det tatt där ända skulle det vara och så tacka där så ändå så. Nu har det tappat chansen att komma i finalen men så är bronsplats efter det värsta spel om. Självföljsligt. Man vinner ju bronsen, man tappar Gotland. Så gör ju sjön ta för över detta bara nu allt. Det var tvärdesten nästa veckskift en frutja där och så är det SU-destern läraren så det är liksom bronsedestern jock. Vad ska brötas för att få män mer uppsättare och ta abert? Jag vet inte om det ska brötas så realian. Vi kommer inte att spela mot den så går Lie Västre som vi gör det. Så jag vet inte om det ska brötas så fruktlande ekvas men sjön alltså men nog bara tåra sin det bättre tåra att vilja vara abet så ska man nog enka. Man ska gå ett när vi bronsne och tack för samrådet. Jo, själv.